Betalat lopp. Jag ser om vi kan göra något liknande idag. Det ser riktigt bra ut. Ja då. Ja, de slår igång nu. Jajamensan. Egentligen bara målgången. Och det här kommer det ut också. Gunnar på platsen. Jajamensan sitter. Och i mål där. En vinst från agility-klassen. Och massa vinster från Karlstad. Tävlar för Linköpings ungdomar och start nummer 28. Men det här är det svåraste provet för veckan, tror jag. Starten är bra. Kanske att hon har tappat lite grann. Det gäller att hålla farten max hög hela vägen om vi ska kunna göra något åt dem där i toppen. En bra slalom en gång, en riktigt bra slalom en gång. Ja, topp 3 tror jag vågar kalla upp henne på om hon håller ihop det här. Ja, vilken hunding! Det är ett jättebra lopp!